Jag tycker vi sätter prägel direkt på matchen och styr från första minut. Och sen så, de har egentligen ingenting i första halvlek och vi har ganska många lägen. Men sen så, vi gör ändå bra, vi tuffar på i andra och vi vet att målen kommer komma. Och sen så gör Ahmed ett jättebra första mål och Ille knappar dit den som vanligt. Så att det är jättebra prestation. Sen släpper vi in dem lite onödigt sista 15 kanske. Men det blir lite så när man ska försvara 2-0 och så, det är bara en kvart kvar. Så att jag tycker vi ska vara jättenöjda. Ännu nolla för dig, hur kändes det där ute? Jättebra idag. Jag har haft två prestationer som var så där tycker jag. Så det var jätteskönt att kunna vara felfri idag igen. Så att, det kändes jättebra. Och publiken bor verkligen fram oss idag hela matchen. Så det var skönt. Berätta hur det känns det när det är derby-grejen liksom. Man känner en annan anspänning, det är helt klart. Alltså, jag har känt hela dagen och studsat i soffan där hemma. Så att det är klart att det blir lite extra och sen så mycket publik idag och så där, bra väder. Så att det blir en lite annan anspänning. Men jag tycker att vi kontrollerar det på ett bra sätt. Vi är aggressiva men inte för heta och ändå bra kontroll på matchen hela tiden. Hur lätt är det att koppla bort den känslan när det väl är match? Alltså, när man väl är inne i matchen så tänker man inte på det. Det är nog värre att sitta på sidan än att vara mitt i det. Liksom. Men alltså, när det är match är det match och det är klart man hör publiken. Man tänker inte så mycket på att det är 9000 istället för 4000 som vi har haft. Men det var otroligt kul att spela idag. Så. Vad tar du med dig från den här matchen? Nej, en nolla såklart och en bra prestation igen. Men det är liksom den matchen bakom oss nu. Och när det är assyriska nästa match. Så det är bara att njuta av här ikväll och imorgon så kan vi jobba på sen i resten av veckan.